TP-Link Archie C9 är routern som inte försöker vara något annat än en riktigt bra trådlös router. Den levereras förkonfigurerad och är redo att användas direkt. Eventuella inställningar kan du göra enkelt via appen. Archie C9 har stöd för trådlösa hastigheter på upp till 1900 megabit per sekund. Det vill säga det snabbaste som dagens datorer har stöd för. Antennerna drar nytta av beamforming för att ge extra bra trådlös täckning. Archie C9 har dessutom stöd för gigabit-hastigheter på alla nätverksportar. Archie C9, routern för dig som bara vill ha en riktigt bra router.